lilla Conny som är brödansvarig i varuhuset har semester och är hemma i sin Hallandslänga med hunden Wolf och katterna Vinter och Ulla-Bella. Det var gott det här. Ni får hela burken. Jag har alltid velat ha en egen gård eller bo långt ut i... Inte långt ut i skogen, men ja, en liten gård med kanske 15 hektar skog och 5-6 hektar åkermark. Och... Men det blev det ju inte så. Man kan inte få allt. Men det blev en Hallandslänga. Vi hittar knutar och rött hus och gröna dörrar. Och vad är det som är en Hallandslänga? Hallandslänga, det är väl ofta sådana som finns i Halland. Och en länga, det är väl det att det är en... Att den är lång. Om man säger så. Lågt i tak. 2 meter är precis som jag. Ja, så här är det. Man kan ju inte gå med skor på inne för att slå i huvudet i taket. Så det är ju inte så brett, som sagt. Men desto längre. Och man kan ju gå rätt långt här då. Och så är det undervåning och en liten övervåning. Men så här är det en Hallandslänga. Och det värms ju snabbt upp på vintern i alla fall. Ola-Conny älskar djur och natur och brukar ofta jaga tillsammans med Wolf. Vad jagar du med Wolf? Ja, de mesta fåglarna ställer han, sådana fåglar som går på marken. Och sen apporterar han ju fågel. Då har jag den här. En för han ska lägga sig och en för inkallning. Och den här är för att ska lägga sig ner då. Kom här Wolf, hit! Sitt, sitt, hopp, sitt upp. Bra. Sitt kvar. Apport.